Hejsan, Tommy Poulsson Parts här. Idag ska vi titta lite på hur man kollar spridarspetsarna på sin traktor och eventuellt byter dem. Vi kommer även att visa provtryckning. Så vi ska börja med att skruva loss en spridare så att vi kommer åt spetsen. Nu ska vi ta loss spridaren här med vi behöver lossa insprutningsröret och returröret. Och sen kan vi ta loss genom att lossa de här två muttrarna och få upp hela spridarhållaren. Det var spridarröret. Nu lossar jag returröret. Sen har vi två muttrar som håller själva insprutaren. Så just på den här motorn så är den ganska lös och lätt att ta upp. Men ibland så kan de sitta fast riktigt ordentligt. Och det finns ju motorer som har en kopparhylsa här. Och om den spridarhållaren har fastnat i den kopparhylsan, då får man vara lite försiktig så inte hela hylsan lossnar. För då är man tvungen att lossa hela topplocket. Men den här motorn har bara en spridarbricka här nere så att den är lite enklare att ta isär. Nu ska jag bara fiska upp spridarbrickan som ligger här nere. En kopparbricka som tätar här. Och de brukar man ju byta ut när man servar spridarna. Här ser vi hela spridarhållaren med spetsen. Och det är spetsen som vi eventuellt ska byta ut. Vi ska börja med att provtrycka den och se om den ger fina strålar med dimma. Eller om den ger några strålar överhuvudtaget. Det är ofta att det är lite problem här inne så vi börjar med att testa den. Nu har jag monterat upp insprutaren här redo att provtryckas. Vi har en lite enklare provtryckningsanordning men den duger i alla fall för att kolla att det funkar som det ska. Vi kommer att köra upp den i 120 bars tryck. För den här spridaren ska öppna då. Men fram till dess ska det ju vara tätt. Det ska inte komma någon diesel och sen ska den öppna ganska distinkt. Nu ska vi testa hur den är. Vi har inte servat den ännu utan vi gör ett test först. Då provar vi att pumpa upp trycket här. Den går alldeles för högt. Nålen öppnar inte när den ska och det blir ingen dimma från spridaren utan det blir strålar. Som ni ser så kommer det strålar, ingen dimma och det droppar från spridaren. Här är det stort behov av service. Jag har tillverkat en liten platta som jag har fäst insprutaren i. Och det beror på att jag vill inte skada den när jag spänner fast den. Om man måste spänna den direkt i skruvstycket så får man ju vara väldigt försiktig. Så att inte man gör några märken någonstans. Nu ska vi plocka bort den här hatten och lite andra grejer som sitter under här. Sitter en tätningsbricka. Så har vi en låsmutter här under.
Och ytterligare en bricka. Och här är justerskruven som man spänner spridarens fjäder med. Så nu ska vi lossa den. Då skruvar vi loss den här ställskruven. Själva den. En bricka. Och sen fjädern. Sen stången som trycker på nålen i spridarspetsen. Och nu är det dags att vända på den. Då ska vi se om vi kan lossa den här överfallsmuttern som håller fast spetsen. I det här fallet så är det ju aktuellt att byta ut själva spridarspetsen. Och det är det här man byter ut. Det är spridarspetsen och det följer med en nål som sitter i den. Och den här nålen ska man ju kunna röra på. Det är den som av dieseltrycket ska öppna och släppa in dimstrålar in i förbränningsutrymmet på motorn. Och den här nålen den sitter fast. Så den går inte att rubba. Och därav att det inte blev någon dimma när vi provtryckte förut. Så den här kan man läsa av ett nummer på som står på utsidan här. Man gör ren den, läser av numret, slår in det på vår hemsida. Så får man numret på den spets man ska köpa. Så det här är inget man renoverar utan det här byter man ut. Nu är det ju viktigt att man gör ren den här ordentligt när man har loss den. Det är ju en hel del smuts här inne och här kan ju finnas rester av alger och annat. Jag misstänker att det kan vara lite algpåväxt i just den här motorn. Så dags för rengöring. Då har jag putsat ren de här detaljerna, muttern och själva spridarhållaren här. Så blåst rent ordentligt och nu börjar det bli dags att ta fram den nya spridarspetsen som ska monteras. Får man ju vara väldigt försiktig med den så att man inte tappar den eller gör sönder den på något sätt. Och här sitter ju en nål och nu rör den sig lite lättare. Den glider ut av sig själv. Så lätt ska det gå. Och när det gäller den gamla spetsen så gick det inte att rubba den överhuvudtaget. Då finns det 2 styrpinnar här i hållaren som ska matcha 2 hål i spridarspetsen. Och det måste man se till att det stämmer. Det går egentligen inte att sätta ihop det annars, men det har att göra med att hålen framme i änden på spridarspetsen. Så. Hålen, små hål som finns här ska komma rätt i förhållande till kolven i motorn och så vidare. Så att den måste placeras på rätt sätt. Sen sätter man på muttern. Och så drar man åt den ordentligt. Därefter monterar man tillbaka de andra grejerna som ska sitta från andra hållet.
Då drar jag åt muttern som håller spridarspetsen. Så där. Vänder vi på det, då är det dags att montera resten av grejerna. Då har vi stången först som ska trycka på själva nålen. Så där. Man får se till att den hoppar ner på nålen. Stången är lite ihålig i änden där så att den hamnar mitt på nålen. Och sedan har vi en fjäder. Det är med den man spänner upp nålen sen till rätt öppningstryck. Ovanpå fjädern låg det en bricka. Sen har vi justerskruven. Det var lite kärv att få i gängan, men det gick fint. Spänner vi upp den lite grann. Sen får vi sätta upp den i provtryckaren och kolla hur hårt den ska spännas. Så där, nu kan vi montera loss hela hållaren och sätta upp i provtryckaren igen. Nu ska vi provtrycka med den nya spetsen i och jag hoppas ni hör, det är ett helt annat ljud. Man brukar säga att de knarrar och ljudet påminner ju mycket om det. Nu får vi se vad trycket är också. Nu var det ungefär 170 bars tryck. Vi ska sänka den lite för vi ska ligga mellan 120 och 125. Så vi justerar ner spänningen lite med en skruvmejsel. Vi provar i det läget, får vi se. Fortfarande lite högt. Sänker lite grann till. Upp lite grann. Nu ligger vi på 120 bar ungefär. Nu blir det inte strålar som det blev förut utan nu blir det en dimma. Och det är så man vill ha det. Och sen är det ljudet som är helt annorlunda nu. Det knarrande ljudet. Det är så det ska låta. Nu har vi en låsmutter här som vi ska dra åt lite och så gör vi ytterligare ett test sen på slutet så att inte det ändrar sig någonting när man drar åt den, det allra sista här. Så där. Och så testkör man spridaren igen. Ja. En testkörning för att se att man inte har ändrat något om man drog åt låsmuttern. Anledningen till att man behöver göra den här kontrollen och byta spridarspetsar, det kan ju dels vara att spridarspetsen är utsliten efter många års användning, men det kan ju också vara att man har fått algtillväxt i dieseln.
Nu när vi testar det här så har jag använt en miljövänlig diesel som i första hand kanske används inom marina sidan. Men det spelar ju ingen roll, det är ju mera för att man är rädd om sig själv och miljön. Så en sån här provtryckning är ju inte lätt att göra om man inte har provtryckningsutrustningen. Men jag vill ändå visa hur det går till och lite om hur spridaren fungerar. Det är alltså bränsletrycket som kommer in här i det här röret som går ner och som lyfter nålen när den uppnår inställt tryck. På den spetsen som satt i så fanns ingen chans att nålen kunde lyfta sig, för den hade ju fastnat. Kanske av alger, kanske av andra föroreningar. Men det är så principen fungerar. Uttaget som man ser här, det är för läckolja. Det är den oljan som inte sprutas in, alltså dieseloljan. Det är den dieseloljan som inte går åt och sprutas in i motorn. Den kan gå via läckoljeledningen tillbaka till tank. Det här röret, det kommer ju från insprutningspumpen i verkligheten. Det som kommer från vår provtryckningspump nu. Det var lite om hur man testar spridare, och därmed önskar jag lycka till med sådana reparationer. Hej då!